Och undan utav Sema. Och då är det helt tom. Det är fullständigt tom för Sigurdsson som har en hel plan halva på sig att avsluta. Sigurdsson! Norrköping är tillbaka! Nyman förlänger. Här är Chabani och här är Sigurdsson! Och här är målet! Oroliga ut och kom inte in rätt i pressen. Jag tycker att de var bra första. Vi kollar på det här. Sigurdsson som får i turen. Gör mål. Skakade till Arabinako igen. Hårt inlägg. Marco Lund når högst. Men ingen likledd där. Friberg får undan. Sigurdsson plockar ner. Kan avsluta. Sigurdsson i mål! Han är sylvass islänningen när han i den 94:e minuten kvitterar. 2-0 i matchen. Nu kan det komma en reducering i alla fall. Här då. Oh, vad bra han gör det. Wow. Det där är ett klassmål av en klassspelare, Arnor Sigurdsson. Som kommer med. Den säsongen kommer ju han från Sirius. Här kan det bli någonting. Inspel och Sigurdsson. Han är ju säkerheten själv, 1-0. IFK Norrköping. Snacka om att det är fel spelare för Göteborg. Så... Om något av dem är det som inte funkar. AIK. Cassini. Skickligt. Och här 3-0 Norrköping. Arnor Sigurdsson. Hur elegant som helst framspelad av Cassini. Norrköping. Borta med Viktor Larsson tar bort. Sigurdsson ska skjuta. Arnor Sigurdsson. Det touchar och det är mål. Stanic, Vakjakovic kommer ut, ger den till Sigurdsson och Arnor Sigurdsson gör 1-0 för Norrköping. Och det är en ny jättemiss av Värnamos målvakt och Norrköping tar ledningen. Tappat lite i Göteborg. Sigurdsson! Oj, oj, oj! Ja, men titta vilken fot han har! Den frisparken är så perfekt slagen! Och det är en... Topp 10 i allsvenskan genom alla tider med den sviten. Sigurdsson har en svit att försvara han också, nämligen matcher i rad som målskytt. Här vinner han bollen offensivt straff och sätter upp det här läget och Norrköping leder efter 2:30, Jakob Ortmark. Norrköping den här säsongen hade drygt 12-7 mot AIK för några veckor sedan. Här är Sigurdsson, snäcker något bakåt, Kristoffer Nyman vänder runt och avslutar i mål! På planen. Sigurdsson till Ortmark. Eid. Sigurdsson släpper bort den mot Ekpolo som gör mål.